Herzlich willkommen zu Graz. No, danke schön. Und Austria. Ah, sprechen Deutsch. Ja, det är klart. Det som är bra, man har ju ändå lite kopphållare här. Vad ser jag direkt? Schnitzelsemla. Det är lite boba, vad heter det här? Vakna nu, ref. Tja, Fimpen här. Nu blir det åka av. De senaste åren har jag, som ni kanske noterat, träffat hundratals sköna människor i vårt avlånga hockeyland. Men nu ska jag ut i Europa för att hälsa på svenskar som har valt att leva hockeylivet i andra länder. Det blir omklädningsrumsguidningar, tuffa utmaningar och en massa roliga matcher. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Nu ska vi kolla på ett nytt avsnitt. Det är alltså när jag åkte till Österrike. Gräs 99ers. Jag förstår det. Men du kommer ihåg han Österrikan som var i Djurgården? Ja. Tratnisch. Ja, den. Ja. Vad har vi på Österrike? Har du någonting på? Har du varit i Österrike någon? Nej. Ska du vilja åka dit och kolla en match eller? Det vet man aldrig. Jag har ju fan 4-5 olika filmkanaler. SF kan ta 4 film och sådär. Det måste ha Simon-filmkanalen, 3-4 stycken. Förra säsongen sa du att du kollade mycket Beck. Ja, men sista de är på TV4 och på Simon. Ja, men sista Beck tycker inte jag var så bra. Den heter Dödsfällan, ja. Ja. Ja, den har jag sett. Vad tyckte du om den då? Ja, sådär. Var inte Wikegård med i sista Beck-filmen? Det var ju fan. Jag har ingen minne av. Han gjorde inget större intryck på dig där, Wikegård, det hör jag. Nej, det gjorde han inte. Vilken vill du ha då? Nej, kanel där är sånt där. Du tar din favorit. Jag tar den här. Då tar jag den här jäken. Den där bullen har inte en chans. Ja, det är bra. Det är jäkligt fint i Österrike. Vad sa du? Det är jäkligt fint i Österrike. Ja, det tror jag. Det kanske inte var helt optimalt att vi skulle käka bullar, så att, men det jag tror man överkänner. Det är ju textat. Man vill veta någonting. Du tror inte att jag kom från Österrike utan att ta med mig en present till dig? Nej. Vi tänkte på det direkt när vi var där nere. Här är alltså en kopp. En kopp från Graz. Så du kan dricka lite kaffe och lite gryva. Det är bra att ha det där. Men det var snyggt. Det var Djurgårdsfärger. Det var någon gran och det är en liten julkopp, men det var julafton när vi var där. Ja, jag ser det. Det är bra. Här kan du ha lite kaffe. Kan du ta med dig till Lins? Ja, men då kollar vi avsnittet. Graz 99ers. Klubben grundades, trot eller ej, 1999. De har inga guldmedaljer och spelar sedan 3 år tillbaka i Alpligan. Senaste 7 åren har hela 27 svenskar spelat i klubben. Däribland Simon Hjalmarsson, Kristoffer Nilstorp, Johan Porsberger och Joakim Hilding. Back in the days har också en viss Conny Strömberg äntrat gräsisen. De har också haft 8 svenska tränare. Nu består svensk representationen av Christian Engstrand, Gustav Bormann och en helt nyanländ Niklas Olausson. Och så har vi tränartrojkan med Fredrik Hallberg, Henning Solberg och huvudtränare Johan Pennan Penneborn, som jag spelade med i Sunne samma år som gräs bildades. Här ska mina målvaktsskills testas på utländskt territorium. Entschuldigung, kann Sie da vorne spielen? Ja, ja. Ja, super, danke. Här har vi den då, Merkur Eisstadion. Om det är många som reagerar på min perfekta tyska, jag säger att jag är bott ett år i Tyskland. Ja, jag tycker den påminner lite om en italiensk fotbollsstadion. Kolla vad brant. Det måste ha varit extra pris på betong när de byggde den här, för det är otroligt mycket betong.
Men jag älskar det här, lite hovetkänsla för mig faktiskt. Det ser ut utifrån att vara väldigt branta läktare och väldigt old school. Det ser ut som man går in i en terminal där inne och köper biljetter. Den här arenan kommer att vara fin. Ja, det är vänsterstyrt i Österrike. Jag körde i Karlstad, körde, då var det ju högerstyrt. Vi går in och kollar, de har värmning här inne. Jugendleitung, judoledning. Här Scheisenrechter, det är någon sidryttare i... Vad heter det? Hästsport är stort här. Ja, det här är helt underbart. Det här är alltså arena i min smak. Rätt cool lutning. Alltså det känns verkligen, verkligen fotbollsstadion. Det är inte ofta man brukar ha liksom ståplats hela vägen ner. Och att närhet, att jag skulle se typ i Färjestad man kunde göra så här och gå fram hit. Det är liksom inget... Att det finns det access överallt. Det verkar vara det är en blandning mellan topparena och vanlig division 3-arena. Här är ståplats. Det är ståplats. Och det är sittplats. Och sen en hel lång sida bara VIP. Så det är prio. Hela det här är VIP liksom. Och sen en fjärdedel av arenan mer är ju bara VIP. Och väldigt nära taket när man är högst upp. Kan man gilla. Om man är duktig på att lobba så ska man göra det på andra perioden. När man... Det är högre här och läge där, så att det, om man är ett sånt spelsystem som Pennan och Henning och grabbar gärna har, lobbar mycket. Det är därför de har alltid börjat här, då. Lobbar i pucken. Niklas Olausson gör debut idag, nysignad. Det är väl inte en slump att han dyker upp i Fimpens resavsnitt. Han har väl hur många klubbar som helst att välja på. Väljer precis Grass 99ers när vi ska vara här. Det är inte omöjligt att han dyker upp någon annanstans också. Det är korttidskontrakt. Annorlunda sköna stolar. Det är ingen värdering som man kanske vill ha, men det har de på vippen på andra sidan. Här är för oss dödliga. Får man sitta lite så där. Fattigmansstol där jag man är uppväxt. Jävla högt alltså. Jag har ju fått biljetter, Pennan fixar plåtar till mig. Han sa att det var rad H1. Då får man alltså träbänk. Enda som har träbänk. Och snacka om skymdsikt. Det som är bra, man har ju ändå lite kopphållare här. Det är inte många som har. Man har publiken, bara vad hände? Det är utvisning, det blir fight. Sen när man kommer till en polare på jobbet sen. Hur fan var matchen igår? Ja, vad hände? Inte en aning, men Pennan och de skötte sig bra i båset. Och vippen såg fin ut. Fin plats. Skydd. Pansarglas, kromad armbåge. Jag tror det här är någon upplevelse, en upplevelseplats. Det kanske är en live-känsla. Alltså, när du inte riktigt kan spela, men du vill känna känslan, typ vad visade det. Det här är nästa liksom. Det här är som när 3D-film kom på bio. Det här får du liksom vara med så nära verkligheten du kan. Var utvisad. Du kan vara här och vara tough guy, låtsas som man är. Fucking. Och så behöver man inte ta konsekvenser, du behöver inte slåss eller men du kan ändå vara så här. Typ sådär, men du kan ta med lite prylar och ha här och du kanske kan high-fiva in. Egen laddning, internet. Här är soptunna, det hör ju till platsen, privat soptunna. Det finns ju biosittning om man tar med sig frugan, kanske date. Och vill vara lite anonym. Kan ni sitta här två pers, kanske lägga lite armen runt och... Romantiska platser. Alltså på bio det brukar man ju kanske köra lite så här, smyga. Det behöver du inte göra på hockey. Smäller det här blir det så här... Uff! Så hamnar du där automatiskt om man är rutin. Jag är lirat tyska ligan, vet du det. Det gäller att de spelar dåligt då. Och så bara... Uff! Blir man så här lax, uff! Fast det här har man ingen laddning. Du ska inte hålla på med mobilen när du är på dejt. Då ska du kolla matchen och pussas. De grabbarna spelar ju snart. De har värmning. Jag har sagt till Pennan, jag vill ändå visa att vi är här.
Ja. Här är deras omklädningsrum. Kört här då. Det är bra. Det är bra. Det här är Johan Pennan Pennerborn. Efter 6 säsonger som tränare i Färjestad lämnade Pennan i fjol Värmland. Nu är Fimpens Resa-veteranen boss i Graz. Herzlich willkommen zu Graz. Oh, danke schön. Und Austria. Ah, sprechen Deutsch. Ja, aber klar. Ich bin aus Deutschland. Eller halvdeutsch. Jag har gjort lite miss i början. Vi glömde en grej i taxin på vägen hit. Då ringde jag och jobbade tyska. För att jag skulle komma tillbaks. Men du vet, om man bjuder in till första meningen, då bara... Eller om man vill lära sig tyska så är det bara... Ta de tyska ord man kan blanda in svenska. Kolla här då. Jaha, du har de dåliga målen så här också. Det här är Henning Solberg, min favoritmålistränare. Och jag är nog hans favoritmålis. Efter några SHL-år i såväl Malmö som Brynäs så skolar Henning numera gräskeeprar. Där Christian Engstrand är först i slips. Tja gubbar, är det bra? Det är bra. Du har varit varmt där borta eller? Ja. Du får se, är det här hemligt? Det kommer inte sända sina matchen. Nej, det är scouten på Red Bulls målvakt. Coolt. Ja, han har satt in 11 mål på stödsidan låg, så att det vore ju rimligt Burnet att testa skjuta där idag. Men ändå kommer han fri så kommer han ändå gå här, där har inte satt in något. Nej, kan exakt. Du vill höra rubriken. Ja, gärna ribba in också, prova. Med tanke på våran offensiv så skulle det vara bra om vi fick lite fart på den. Ja, du menar att Henning kanske ska börja visa dem här också, inte bara skriva till sig själv. Du sitter med och sitter med på läktaren. Och idag, kul, Niklas Olausson gör debut. Mm. Jävla kul. Bra timing när ni kom hit. Bra timing när vi kom hit, men jag tror också att han ville vara med i resan. Han har ju ringt, han har ju 20 sms. Vad ska ni åka? Vilka lag ska ni till? Så han har gått igenom listan. Dit vill jag. Inte till Jägers klubb Kladno. Klass! Där går, kolla, han har på att ta pressbilder där bakom. Jävlar. Jag vet inte, ska jag ta på mig axelskyddet där? Jag har ju inget nu. Det behöver du inte. Du kan köra bara över kroppen. Tjena gubben. Välkommen till Österrike. Tackar. Det är jag som kom igår. Ja, du är ändå före mig. Då ska du välkomna mig. Okej, välkommen då. Var det här exakt du ville ha när du gick ut och leta? Men det är väl någonting vi har sökt egentligen ända sedan i våras. Alltså en hård sargutback. Exakt. Ja, men det var så kul att komma så här, lite spänt ändå. Alltså första matchen och ny klubb. Man har ju spelat... Jag spelade 4 matcher nu på 8 månader liksom. Så du kände, du var i Visp, nej du var nej, i Basel. Jag gjorde 4 matcher, men jag måste gå nu. Ja, förlåt, du ska inte ha det. Ja. Du ska på match. Ja, jag har match snart. Så. Jag har jättehungrig. Ja, vad är det? Du bist hungrig. Har du glänst med din tyska? Ja. Ich bin ein großer Cheftrainer. Jag såg att vaktmästaren heter här Eismeister. Ja, det är mycket. Det är liksom, det spelar ingen roll om sportchef. Du har en Eismeister. Ja. Han är, det är Tyskland och Österrike. Det är Eismeister i högst upp. Har inte han rökt klart, han skiter ju om det är i spolning. Har han en kvarts sig kvar? Ja. Bist du respekterande Eismeister, ja. Ja. Das ist naturligt. Imme. Fan, det här kommer nog gå på DSF tyska eller ZDF tror jag de kommer köpa in där. Satt eins. Man kan se lite, när jag bodde i Tyskland, man skulle se lite gamla Beck-filmer som bara Peter Haber, bam, bam, bam. Han snackade fortfarande och tyskarna hade slutat. Han snackade så. Varför gjorde de det? Jag frågade bara tyskar i laget. De bara, varför gör ni det här? Bara för att ni har råd att dubba. Bara, det är inte det. Det är liksom, jag ville höra, det är inte Isos riktiga röst. Det är klart. Jag tycker vi går till Stora Torget och käkar en bowl. Rindfleshbowl med charvsåse. Mm. Det är klockan, ja. Det börjar bli lunchtakt. Ja, vad fan, vänta, vi börjar gå och käka. Ja. Servus, vi heter Haupt... Penna, vad heter torget? Torget heter Hauptplatz. Hauptplatz. Vi lirade i Sunne ihop. Så här gjorde vi inte matchdagar Sunne. Sunne torget, eller gjorde man det? Nej, det var nog kanske mer eftermatch. Du kom igen från Karlstad. Där alla känner igen en. Det är så här, där kan man knappt gå. Till att vara här är det väl lite skönare. Det är en stor skillnad där. Du kan liksom gå med i gräsjackan. Ja. Och det är kanske någon som hejar till, men det är ändå så ganska lugnt. Ja, det är det. Men just det här
ja, men det som är i SHL-coach-rollen, trycket, pressen som är hela tiden, att det, rubriker, det står någonting varje dag så där. Det, nu läser jag ju ingenting så, men jag vet ju hur det funkar. Ja, ja, det, folk berättar. Ja. Ja, men sådär är med mig. Det är Fimpens resa. Det är för stort i Sverige. Jag kan inte vara där. Det är fan, de stoppar en plan. Fick en privathet hittills. Tack som fan. Lycka till ikväll. Vi syns efter matchen, gubben. Tack. Bra. Fjorton Shigi. Nu är det fan match om en och en halv timme. Då har vi kommit till match. Som ni ser, det är bra rörelse utanför arenan, vilket man gillar. Det är många som är typ... många som hoppar hoppton, men det är några hoppar hoppton. Dricker lite öl, käkar lite korv. Också klass att man går hit och köper biljett precis innan. Det är, hemma är det så mycket digitalt. Här känns det som att man står i kö, köper biljett i den här luckan och sen går in. Det är skumt. Det känns som det är högriskmatch fast det är lågrisksupporter. Och kolla där då. Vad ser jag direkt? Schnitzelsemla. Bara namnet där är så här. Schnitzelsemla. Det blir man ju... Das ist gut, ne? Das ist sehr gut, ja. Sehr gut. Är det gross eller smått? Gross. Gross? Först väst. Okej. Okay. Nej, men de säger du att de har sett Fimpens resa och de bara, fan, det är mäktigt att få dig här. Och nu säger jag inte henne så han är helt siktig, han är så jävla skön den stubben. Tänker. Men de har sett mycket Fimpens resa och de önskar, hoppas det blir textat den här gången. Vi får se. Ja, yeah, so okay, it's also good in Austria than in Sweden. Ja, ah, han gammade åt Wikigårds program. Must have just a joke. I know. Han skojar inte. Det är lite kul att snacka om dem och de frågar om Utta Johansson är med. Är han med i produktion? Nej, han står inte bara. Han är bara framför kameran precis som mig. Sen har jag en sista touchen, men det som jag läste mig till är att de görs ju liksom direkt vid beställning. Så det är ingenting som ligger framme här. Det är det jag gillar med den här schnitzelsemlan. Hallå, en schnitzelsemmel bitte. Den görs den direkt där. Där är kock. Danke. Redan nu tror jag gjort ett misstag. Jag beställde ingen dryck. Det kan bli torrt. Det är bara en schnitzel och... Baka schnitzel. Åh, där har de shopp. Vi går till shoppen. Det är en av de absolut tajtaste shoppen jag någonsin varit i. Här kan man ju käka och ta med sig den här platsen vi snackade om förut. Du som vill ha rost, men det här är ju helt underbart. Och om du jobbar på Trafikverket är det ju kanon. Varselväst. Kan du supporta ditt lag och jobba vid vägkanten utan att behöva bli överkörd. Henning shirt. Han vet. Aha, det är en liten julkalender här. Pennan på nummer 23. Det är lite för trångt för min smak, den här, och den här värmen här i den här shoppen. Nu ska jag in och kolla arenan med lite folk i skillnad. Gillar det här alltså. De bara, boom, boom, sexy. Vi kan kämpa.
tre minuter i en starträttning. Och dachtum att vi har... Nu kommer den här. ...undra ryggen av Taiton som premiärträffar. Gratulerar vi. Undra ryggen av att för Andrew! Logan! Danke! Danke! Ja, bitter skulle jag säga där. Det var en av de längsta målprestationen jag någonsin hört. Det tog ju 4 minuter och sa vem som har gjort mål. Det här är liksom best seats in the house. Man kan stå och man ser allting. Det är lugn och ro. Man kan stå och käka. Jag älskar, jag brukar alltid ställa mig här. Bra skak. Vi är med Henning här uppe. Sitter och snackar med Pennerborn i telefon. Hela tiden ner. Man skickar ner för signalen till Penna. Man skickar ner för något till Penna. Nej, nu sa jag bara att det var jävligt nära. Men det är ju lite om vad som sker på isen. Om det är någon speciell grej som jag måste se upp med. Övrigt bekräfta för honom också, för att det vi gör är bra. Ja. Så mycket bekräftelse för hans del så han kan skicka vidare till laget. Men det är ju ofta. Då har vi också liksom ett coaches challenge. Aha, så vi kan ju göra bedömningar själva. Jaha, okej. Okay. Har jag mycket kontakt med. Har man en eller? Jag har många som helst. Men om du har fel på mer än en så får du utvisning. Okej. Okay. Vakna nu, ref. Dags att steppa upp lite här. Lägg till assist på Olausson, första målet. Henning, ja. Får jag dra en grej med pennan? Ja. Pennan, skaka liv i Olausson. Taktik schnitzel. Det här kommer lösa sig. Tack. Ingen dålig plats du har. Nej. Är det här också din? Jajamän. Jag har två. Så det är bra. Det är mycket grejer ute. Jag tyckte jag hade stort, men det är fan någon som verkar tycka. Vi får ju åtminstone ringa på målet. Ej mål. Men vi måste ändå få ta en coach i källars. Håll filten! Hem! Tid! Oh! Var det där 2 minuter verkligen? Ja, det var 2 minuter.